Hansen tunnlar Kossola och sen tar han sig förbi Anne går också Hansen! Och vi har ett mål till Hammarby i den 95 minuten och det jublas på Hammarby-ben när hemmalaget tar ledningen med 1-0 efter ett fint anfall där Ville Hansund lurar upp. Det är lite att vända Holmberg. Den komma in. Ja, den är så nära. Titta fram och se det. Oj, vilken smäll! Det är en riktig pärla ifrån Emilie Göramo. Hammarby avgör i den 95:e minuten med en kanon. Ja, vilken träff. Jag pratar som Göramo inför att det ska ha passningskonien. Hon som ska spela igenom laget, hon som ska läsa spelet. Det är inte pratat så mycket om den där högerdojan. Så oj, vilken träff hon fick. Oj. Lisa Karlsson reder ut det där. Farligt. Kommer inte grepp på den där bollen heller. Och den är klacken. Ja, vilket sambarir och vad gott för mål. Hammarby 1-0. Ja, men vilken delikatess av Julie Blackstad. En liten klack. Sulklack. Det var Lotto med och inne på det. BP får inte tappa bollen i läget. Hammarby alldeles så bra och får chans att skapa en chans på egen hand. Nu hjälper BP dem. Blytungt. Fast som läser som hel. Rajuta Karlsson. Som med bestämdhet trampar framåt. Valotto till Alice Karlsson. Oj, oj, oj! Ja, hon bestämde sig tidigt Karlsson för att springa framåt. Efter den brytningen och lyckosamt blev den. Och Hammarby har vänt på den här matchen in till 2-1. Den där bollen går upp i en tonsram och den gången för det. Stenberg tappar bollen och så testar Tandberg. Titta! Hon sätter den. Och det är 3-0. Kafinka Tandberg. Ja, vilken blick för spelet. Och det är från 45 meter typ efter att BP har slarvat.